Det populära allsångsprogrammet, Lotta på Liseberg, med den folkkära programledaren Lotta Engberg i spetsen lägger ner. Detta efter hela 15 år i tv-rutan, vi har haft 20 härliga år som fyllt våra somrar med underhållning, allsång och fantastiskt mycket glädje tillsammans, säger Lotta Engberg i ett pressmeddelande. Sommaren 2023 blev därför Lottas allra sista. Anledningen till varför kanalen nu lägger ner programmet är för att Lotta Engberg inte längre vill göra det. Att ta beslutet att sluta var på ett sätt lätt och på ett sätt bland det svåraste jag gjort, säger Lotta Engberg i ett pressmeddelande. Lotta säger vidare att hon nu ska lägga fokus på familjen. Nu stänger jag dörren men öppnar upp fönstret på vid gavel. För det finns en Malte och en Viktor och en Alma och en Stella och en Oscar och en Arvid som alla sommarlov haft en mormor som jobbat. Nu ska vi ta igen den tiden, fortsätter hon i pressmeddelandet. Jonathan Nordin är exekutivproducent på TV4. I ett pressmeddelande till TV4 säger han att han kommer sakna programmet men ser fram emot att se Lotta i Bingolotto framöver. Lotta Engberg har efter 20 år av Lotta på Liseberg, 15 år i TV4, bestämt sig för att årets säsong var den sista från Liseberg. Vi kommer sakna Lotta men vi ser fortsatt fram emot att se henne som fortsatt programledare för Bingolotto, säger Jonathan Nordin, exekutivproducent på TV4. På frågan varför man inte tar in en annan programledare att leda allsångsprogrammet, Lotta på Liseberg, svarar han. Vi har en pågående dialog med Liseberg om möjligheterna för ny sommarunderhållning från parken, men just nu finns inget nytt att kommunicera.